Ja, med anledning av den pågående skördefesten så består ju billiga veckans menyer av svenska råvaror från hela landet. Så, var tror ni de här rotfrukterna kan komma ifrån? Skåne. Ja, det skulle de kunna göra. Yes! Och det här saftiga köttet här bakom, var kommer det ifrån? Är det Småland? Ja, det skulle de kunna göra nu. Och fisken här då, var kan den ha simmat? Tusk. Göteborg. Ja, i Barents hav utanför Göteborg. Ja, tack. Vi öppnar butiken. Hallå! Ska ni lätta redan? Nästa.